Och välkommen till en ny vlogg med Evelina i bakgrunden och hon fixar disken. Idag ska vi åka skidor, är det tänkt. Och jag har inte åkt skidor sedan jag var 6. Idag kommer bli en väldigt speciell dag för idag kommer vi bli en snöboll. Så det är ungefär en timme kvar tills vi ska dra. Och det är bara lite snabbfix, plocka ner lite termobyxor och lite smått och gott. Och sen så bara drar vi ner till bilen och kör en och en halv timme ungefär. Rakt ut i skogen för att jag ska bli nöjd. Va? För att jag ska bli nöjd. Så jag tänkte ni får helt enkelt hänga med på den här konstiga eller roliga dagen. Vi vet ju inte vad som har hänt än. Eller ja, jag vet ju för jag har redigerat den här videon. Men jag kanske har ett brutet ben nu. Det vet inte jag. Så GoPron kommer definitivt hänga med i backen. För annars kommer inte det vi kunna filma. För jag kommer inte våga med den här kameran i alla fall. Inte jag heller. Nej, inte du heller. Så där, då har vi bytt om. Nu har vi raggsockarna på. Jag är mjukis, jag antar Evelina sa någonting om att man inte ska använda jeans. Eller behöver, eller någonting i den stilen. Det är inte behagligt med jeans. Det är inte behagligt med jeans i alla fall. Så vi kör väl mjukis då. Och sen linne, underställ, t-shirt och den fulaste mössan. Den fulaste mössan som finns. Jag passar att det är mössa. Överhuvudtaget. Men jag vill inte frysa mina ögon så det får bli den här mussan. Hellre ful och varm än kall och snygg. Så i alla fall, lämna en like, kommentera ifall ni tror jag skadar mig eller ramlar. Så får ni se om ni hade rätt. Och det kommer antagligen vara mörkt när vi ska börja åka. Jag antar det i alla fall. Ja, men det var allting just nu så nu tycker jag bara att vi drar och åker lite skidor. Sådär ja. Och har ni era packningar med sig? Ja. Ja, alltså det är kallt nu. Så frågan är ju då att det kommer vara lite kallare där borta. Mm. Det är några som leker där borta. Ni ser dem. Där borta. Små apen, små apen. Nej, nu ska vi köra bil. Nu kör vi bil. I'm one of a kind, there ain't no one like me. So I define it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown, will be mine, you can call me. Så, nu har vi åkt en liten stund. Ja. Och som ni ser så håller det på att bli jävligt mörkt. Men vi ska väl köra typ en timme till eller någonting. Jag har ingen aning faktiskt, men det är något sånt. Så vi är snart framme, älskling. Ja. Snart framme. Snart får jag bli lycklig. Snart får hon bli lycklig. Call me king. A matter of time for you all love me. Finally at my prime right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Put my money where my mouth is, I'ma get it now, kid. Heard around town, this sound is astounding. Feel my heart pounding, bass is surrounding. Think I finally found it, so I'm gonna mount it like an ex-girl. Jag har inte tid att prata just nu. Girlfriend, I'ma get it back. Jag lämnar din väska nu. Jag vet faktiskt inte. Men vi får se hur det går. Så ber jag mig ursäkta om den här vloggen suger rövhål. Make a couple racks as I make a couple tracks. Stay on the attack as I'm writing every rap in a snapback. Black off this coat. Okej, jag har inte åkt på svin länge. Och det här är fett weird. Och jag tror att det finns två ungar som åker bättre än mig. Så jag tror att den här lilla barnbacken är min backe faktiskt. Jag pratar med min kamera. Allting kretsatte om det. Ja, perfekt. Det är min backe där. Kolla, jag kan åka. Man, I feel good, dog. Kolla, hon kan ju. Hur fan kommer hon dit? Ja, vi ses på toppen. Eller någonting om jag kommer dit. Typ som, jag vet inte vad just nu. Kom in i stans. Kom igen. Det här känns mycket bättre. Så här kan vi göra hela tiden. Nej. Uppåt, lite neråt. Vad fan köper vi liftkort när vi inte ska åka där uppe? Den backen. Kan vi åka upp dit? Nej, tack. Typ dör lite så. Det är kul. Ni ska få se på riktigt pro här nu. Skating TV kommer visa hur man gör. Oj jävlar, hon har fan på bryta benen alltså. Höll på. Det är inte som samma sak som att göra. Benen är inte så. Jaha. Spread your legs for me. Det där är min typ av grej. Mycket bättre. Jag är fett rädd. Vad är hon? Tjugospämpad jag kommer ramla nu. Men det märker vi. Nej, jag ramlar. Först ut. Nu är det din tur. Hur
Vet ni hur man gör eller? Var inget. Ja, det här kommer inte sluta bra. Jag har ingen aning hur jag ska filma detta heller, men vi får ju lösa någonting. Men no pain, no gain va? Det ser så lätt ut, allt. Men det är inte lätt. Det är som kan det här kanske. Ja, vi kör. Vad är det värsta som kan hända? Vad är hon? Ingen aning var hon är. Nej, vi kör all in. Kör all in. Wee! Var är det Evelina? Vi kör störtlopp istället, det är min grej, hur känner jag? Oj, jag tänker, vad är det? Men det är en kamera. Ja, det är en liten kamera. Okej! Okay. Väldigt liten sådan. Det känns som att de lurar dem. Jag tror det är med. Jag tror inte vi ska ner här egentligen. Hur fan ska vi kunna åka här? Jag vet inte, jag åker det hållet. Men du åker ju här. Ja, jag åker här. Eller något. Vad i helvete. Ja, ja. Jag har ingen aning vilken backe vi är på nu, men det blir säkert jättebra. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown, will be mine, you can call me king. A matter of time for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Yeah, it's not enough man, I want more. I keep on doing business, open every single door. Så, nu var vi klara. Var det kul? Ja. Ja, och jag är fett jävla trött alltså. Och nu ska vi äta Max hem och softa. Så glöm inte bort att gilla och så får ni ha det bäst tills nästa video. Ja. Peace out. I wanna be the richest, so you see me up on Forbes. I can do this through my music, that's how I even the score. I don't take it slow, man.